Hej och välkomna då till min nya serie om Dungeons and Dragons Back Me Solo. Och jag kommer förmodligen bara att kalla den för Back Me. Och innan jag börjar så är det ju en fråga som jag tror de flesta kommer att undra över. Ett rollspel ska man ju trots allt spela i sällskap. Och då kan man undra, varför satsar jag plötsligt på att inte vara i sällskap? Why skriver jag här. Det är en bra fråga faktiskt. För det är nämligen så här att normalt sett så skulle jag hellre spela tillsammans med folk. Men det finns i alla fall minst, det finns alltid 3 skäl när jag har det igång. Och det ena är ju då att jag har inte min spelgrupp samlad, har inte haft på evigheter. Min spelgrupp är så splittrad så att en av dem till och med är i Japan. Med all den press som är. Jag har förmodligen möjligheter att spela ihop med amerikaner. Men då är det ju fortfarande det här med tidszoner. Och sen är det så här att jag skulle helst vilja spela second edition. Det vill säga Back Me. Så att då blir det svårt att få tag i folk. Det är det ena. Det andra är att det finns ingenting på svenska om Back Me. Jag hittar ingenting på svenska om Back Me. De flesta pratar på engelska, de har det sitt på det torra. Och jag tycker då att nej, då offrar jag mig. Då är det jag som får göra jobbet. Så enkelt är det. Och sen för det tredje. Jag spelar mycket solospel redan som det är. Jag har spelat solo i Pandemic, Carcassonne, vad är det mer? El Grande, Sherlock Holmes. Jag menar, jag spelar redan solospel. Därför att det är det snabbaste, enklaste och framförallt roligare att hålla på med på en eftermiddag. Och då kan man lika gärna testa. Funkar det här med rollspel då? Jag säger Wizard Deadloss som ni kommer att få höra mycket om. För det är nämligen han som ligger bakom mycket av hur det ser ut till exempel. Och musiken, bakgrunden och allt det här är ju hans idéer kan vi säga. Wizard Deadloss, ni har hans länk nere i beskrivningen. The link is in the description. Titta på honom i så fall. Men idag ska vi alltså ta och börja spela. Och det finns ett par 3 saker som alltid kommer att bli ett problem. För det första tycker jag inte om att döda folk. Inte ens påhittat folk. Så är det. Så att jag kommer att bli lite ledsen nu och då. Jag vet inte, ni ser inte klockan. Nej. Men det behöver ni säkert inte. Vi ska ta och börja med farbror Woodwick. Han är den som vi ska i stort sett följa. Det är Woodwicks Berryleck som är den som vi följer. Det är min präst. Det är en präst som är neutral. Han är nivå 1. Rustningsklass 2. Hitpoäng 6. När det gäller hitpoängen för nya karaktärer så har jag som husregel att man alltid har max på första nivån. Är det en T4 det ska vara, då blir det 4. Men man får inte räkna till konditionsbonusen. För det tycker jag liksom, då blir det kaka på kaka. Nej, då ska vi slå om det. Det heter väl fysik tror jag i originalböckerna på svenska. Så är det. Nu vet inte jag om ni kan se tärningarna. Det är lite svårt för jag trodde jag hade bättre tärningar till det här än vad jag har. Men jag kommer att göra så här att när det är fiender och det är dags att slåss, då är blå tärning, det är rollfigurerna. Gul tärning är fienden. Samma sak är det här. Grön tärning är till spelarna och röd tärning är till fienden. Sen har jag i och för sig en 10-sidig tärning som har 10-talen på. Men här gäller det ganska enkelt. Om jag rullar de här 2 så är det den som är längst till vänster som är 10-tal och den som är till höger som är 1-tal. Alltså 45.
Just in case Wizard Daedalus is listening. På det viset så kan jag hålla reda på det. Så har jag gjort i stort sett sedan 1985. Då ska vi se om jag har alla papper klara för det här. Det är inte så säkert. Men det är så här. Woodwick Barrylack. Han kommer då till den lilla byn Sarsdell, sittandes bak på en fraktfora. Han fick åka sista biten så han inte hade behövt gå. Men han har haft tur. Han har kunnat åka ganska många gånger. Och ibland har han till och med varit en liten livvakt. Och fått kanske några guldslantar. Vilket är bra. Och nu kommer han fram då till Sarsdell, som han vet är närmaste byn till Lejonslottet. Och där ska han då försöka fråga efter en kompis. En trollkarl som heter Turgund Alpell. Så Woodwick han går in på värdshuset. Och värdshusägaren är en liten havfling, en gammal havfling. Han har säkert varit med ett bra tag. Och värdet känner inte till namnet Alpell. Men undrar då om det finns någonting som skulle kunna kännas igen på den här Alpell. Någonting. Ett R kanske eller något. Woodwick nämner då ett mantelspänne i form av en emaljerad fågel. Och nu är det många i värdshuset som säger, ja men det har vi sett, honom har vi sett, så du. Då visar det sig att Alpell, Turgund, han passerade här för strax över 3 veckor sedan. Och han var på väg till Lejonslottet. Det här visste Woodwick redan innan. Det är ju därför han har kommit hit för att leta upp honom. Och då är det någon som frågar sådär lite allmänt. Jaha, det här Lejonslottet, frågar några som är passerande. Förmodligen också fraktfåglar. Sargon var den största magiska användare genom tiderna. Det var han, säger en gammal kvinna som har stannat till vid ditt bord. Ingen magi fungerade på honom. Ingen, sir. Ingen men hans egen. Jag ser trollkarlar, magiker och alver passera här rätt ofta. Och inte en av dem kommer att gå nära hans lejonslott. De är helt enkelt för rädda för att förlora alla sina krafter. En av nykomlingarna säger att det är tur att jag kör fraktforer, för hade jag varit trollkarl så hade jag ändå inte gått dit. Ja, men vad är det för någonting med just det här lejonslottet? Frågar en annan nykomling. Värdshusvärden, som har berättat denna historia många gånger tidigare, går ivrigt fram för att informera de här nytillkomna. Sargon var verkligen en stark trollkarl, förstår ni. Och hans slott är en syn att skåda. Han byggde det på gräslätten i landet som de nu kallar för Essengar. Lejonslottet är en skönhet, ser ni. Och reser sig över landskapet, byggd så de ser ut som en fantastisk katt på väg att kasta sig mot dig. Nykomlingarna är ganska hänförda. Krogvärden fortsätter. Sargons spöke bor där nu. Tillsammans med mer än några få varelser, misstänker vi. Den gamla magikens spöke spökar i korridorerna och väntar på en arvtagare. För det är vad det handlar om. Ja, många har försökt att komma in i den stora stenkatten, speciellt efter att ha hört allt om dessa stora magiska belöningar. Det är dock inte många som kommer tillbaka. Och det ska du veta, de som gör det, de har förvandlats till vilda varelser. Hela arméer har besegrats i sina försök att komma in i Lejonslottet. Men se, de visste inte hemligheten. Vilken hemlighet? Vilken hemlighet? Frågar nykomlingen. Endast en person åt gången får passera genom det magiska försvar av Lejonslottet. Och bara magianvändare, det vill säga magiker och alver, det är de enda som ens har en chans. Ja, du har ju hört lite grann om det här från Turgund. Så ja, det är väl inte mycket mer att göra åt. Men han tänker det att jag ska i alla fall ta mig dit och titta. Woodwick övernattar på värdshuset och beger sig iväg till slottet tidigt på morgonen efter.
Det tar cirka 3 timmar att gå dit. Och han får då en sista påminnelse av världen att om man inte är trollkarl kan man inte komma förbi barriären som Sargon har satt upp. Woodwick noterar detta faktum dels genom att han inte kan komma in genom östra porten och dels i ett försök att klättra över muren, men han får inget fäste i stenen. Så han ägnar resten av dagen till att skissa bilder på slottets utsida. Västerifrån, framifrån huvudet, så gott det går från ovansidan. Och sen en sidobild från öster. Sen beger han sig tillbaka till byn och värdshuset. Sen den kvällen kommer en liten anteckning upp på väggen intill huvuddörren. Någon vill komma i kontakt med äventyrare, helst med magiska förmågor. Under veckorna som går, som prästen väntar på andra äventyrare, hjälper han byn med små saker. Ett eskortuppdrag går alla tiders och ger honom så pass bra att han kan till och med köpa ett mycket dyrt läkeelixir. Eller som de skämtsamt brukade säga på skolan, läkerix. För det liksom går fortare att säga. Så han har köpt sig ett läkerix. Och det är en magisk grej att kunna läka sig själv. Även om man är riktigt illa däran. Woodwick har faktiskt en egen trollformel just för samma sak. Men på första nivån där han befinner sig får man inte använda sådana saker. När 4:e veckan har startat så kommer det ett sällskap till värdshuset och det ser ut som en grupp äventyrare. Woodwick ser dem från taket som han just då håller på att reparera. Han skyndar sig att göra klart och springer sedan till värdshuset där de 3 äventyrarna just satt sig vid en måltid. De här 3 är här för att ta hand om Löjonslottet. De känner till dess rykte och har därför tänkt att med 2 formelkastare i gruppen och en stark dvärg så ska de kunna klara av eventuella problem. Prästen försöker då genast övertyga dem om att han borde få följa med. Han tar fram sina skisser som faktiskt imponerar. Men dvärgen Chi har ingen större lust att dela på bytet med flera. Men då säger Woodwick att han är i första hand ute efter att hitta sin vän Turgund, som mycket väl kan ligga medvetslös inne i slottet. Nu ska det sägas att för min del så har jag gjort om det här spelet. Det är ett solospel från början. Och då har jag helt enkelt gjort om det till ett gruppspel. Vilket gör att man kommer att få kartorna kanske fungerar på samma sätt, men innehållet är någonting annat. Jag gjorde det därför att jag tyckte spelet var så bra så att man kunde lika gärna använda det. Nu måste man planera. Det här måste planeras från början till slut. Vi vet att Chi och Woodwick kan inte komma igenom barriären. Hur man ska lösa det vet man inte. Men i och med att man har 2 stycken och bägge 2 får inte gå in samtidigt enligt ryktena, så kanske det är ett problem. Men kan man gå in en och sen kan den andra komma in? Det vet vi inte heller. Och vad finns där inne? Ja, det här kräver lite mera titta efter. Sen måste man ju då givetvis också planera för
Alltså hur tänker man sig att man ska hantera eventuella bekymmer inne? Det är då att ha en dvärg med sig som kan det här med byggnadsverk och sånt. Det är fördel. Han kan alltså med hjälp av bara en blick konstatera att det där är en fälla eller det där är någonting som de har byggt för försvarets skull. Så därför så är han bra. Vad har vi då på formelsidan? För det är också rätt viktigt. För inte jag skrivit ut dem här. Det är väl inte precis de bästa formlerna. Chi Bankhammer har faktiskt +3 i styrka. Det är bra. Lumiko som är då våran alv. Lumiko Merlal. Har ljuskula som sin enda riktiga. Och det är ju inte sådär jättebra. Speciellt inte när man har kanske då sån här infrasyn. Medans Marcy, hon har magisk missil. Vilket ju faktiskt kan vara ganska bra. Marcelina Sogon. Så är det. Så de sätter sig ner och där funderar de på hur de ska lägga upp det här överhuvudtaget. Ja, att det måste ske imorgon bitti, att man behöver ge sig iväg klockan tidigt. Man ska åtminstone ha med sig mat så man klarar sig mer än en vecka, det vill säga 2 veckor. Vapnen ska vara fixade och alven och magiken måste ju också ha läst in sina formler. Ljuskula kan man nämligen sätta på folks ögon, monstrens ögon, så att de blir förblindade om inte de klarar ett räddningsslag förstås. Vi ska se vad som händer med det. Det återstår att se. Men det får bli nästa lördag helt enkelt. Jag tänker mig att jag spelar det här kanske 2 eller 3 stycken avsnitt i taget. Eftersom jag har allting framme. Och sen så kör vi kanske 15-20 minuter varje lördag istället. Så är det nu så att ni har några kommentarer eller regelfrågor och sånt, så kan jag lösa det i efterhand. Men det är ingenting som jag kan hjälpa er med i själva inspelningarna kanske. Så där, ha en fortsatt trevlig lördag. Tack för att ni har kikat. Hej då!